På flera platser runt om i Stockholm finns båtar man kan bo på. Men hur är det egentligen att bo på en båt? Läge träffar Isa för att ta reda på mer. Oj, vad är det för datum nu? April. 2-3 månader. För att jag var medlem i olika Facebook-sidor, så här boende-sidor. Och sen så skrev Joel, han som var här precis, en annons på de här boendesidorna och skrev att de behövde en ny roomie till deras kollektiv. Så jag skrev på den med typ caps lock och bara: jag måste bo på båten, det finns ingen annan som passar att bo på båt bättre än jag. Och jag tror att det ändå var ganska många som skrev. Men jag tror att de valde mig dels för att jag kan odla, så de vill odla här på däck. Det gungar. Men jag tycker att alltså, det är hur bra som helst. I en lägenhet kan man känna sig ganska instängd. Alltså det här blir som ett hus fast väldigt centralt. För jag var väldigt orolig att flytta till en sån central del av stan, Hornstull liksom. Men så fort man kommer ner, då blir det liksom avlägset och det blir inte alls stan-vibe. Men 10 minuter inåt så har du liksom stan-pulsen. Men den är bra. Just de här två är bra. Och de är väldigt trevliga, lite så här hippie-vibe. Fast ändå nice liksom. Sen har jag hört att lite stökigt där. Det var också en ungdomskollektiv som bodde där. Det var lite stökigt. Lite någon sur tant där liksom. När det var is, då satt de ändå ute och typ grillade och barnen åkte skridskor. Det var ändå så här grannskapskänsla. Vi betalar 5 000 bar i månaden. Så 20 000 i månaden för hela det här. 100%. Absolut.